okej, va? Hur ofta öppnar den ögonen? Annars kanske man som lyfter i dagsljus bara så klarrött. De kan ju ändras, men inte helt. Men... Значит, мне мало как оплачивать. Kyllä se päällä. Sekin mä ajattelin, että olet lakkavuus. Du sa det att han kommer grina när jag är. No tää moja mamma. Sekin mä olet lakkavuus. Oot mä saspa. Какой финес сpa. Vad stor den är. Ja se just att vi tar kakufrant. Jag förstår inte. Alltså, till när morgon som inte då kommer och träffar det där jag kan få träff. Blir kött. Vet du vad jag räknar? Harry, vet du vad jag räknade? När han kommer vara i min ålder kommer jag vara 36. Triipo kilo jolta. A 53 centimetra. 53 centimetra, triipo kilo. I plus po kile rukavce. Vad imamo uvukli rukavce. Smije se, eto ga smije se. Ne da Dido. De har prickat på mig, jag vet inte. Metnu glavu podro. Ruku podro. Nema.